So, one, two, three, four. God kväll och välkomna till Kvällstoppen, programmet som varje vecka listar det bästa från rockhistorien och populärkultur. I kväll ska programmet handla om scenshow, om all den här sköna rekvisitan och partytricksen och allt det andra som rockstjärnorna släpper med sig ut på turné när de kör livegig och som gör att man kanske kan vara villig att betala några hundra spänn för en biljett. Har du något sånt där favoritminne, Per, om scenshow som har gjort intryck på dig? Definitivt, ja. Einstürzen in Neubauten, det här tyska bandet, de bjöd på en väldigt enkel men suggestiv skrotrockföreställning på Stadt Hamburg i Malmö i slutet på 80-talet. Sen kan jag inte glömma Earth, Wind & Fire's Lasershow 82. Ja, den lär var ju mäktig. Ja. Men ditt minne då? Ja, jag måste säga att det är ofta det här som man ser först i livet som gör jävligt stort intryck på en. Och det är klart, jag såg Rush på Göta Lejon 78, jag var 14 år. De körde hela den här 2112 då med stora rökpelare och motljus. Och det var kolossalt dubbelhansad gitarr. Ja, det var fantastiskt. Mm. När Ernst Rolf lanserade begreppet show i Sverige 1925 efter en USA-resa så sa han att en show måste bestå av tre saker, nämligen storlek, färg och många människor. Vi ska låta Hasse Pihl berätta mer. Det började bra med flygande vagnar, rök och eld och bullriga teaterorkestrar på amfiteatrarna i Grekland 500 före Kristus. Sen stod det relativt still i 2450 år. Och för svenskt vidkommande så fick vi hålla till godo med när Siv Malmqvist buggade med Carl Eivar 1957. Men det gick ju framåt. Den här unge mannen satte standarden och angav riktningen 1958. Häng med här och lägg märke till taklampan. Gogobrudar i bur var stort på 60-talet och har sorgligt nog inte tagits upp riktigt på allvar igen. Men frågan är, var det Johnny Ray som inspirerade de stora svenska initiativtagarna? Jag pratar naturligtvis om Hep Stars. Vi ska titta lite närmare på flera klassiska moment i deras scenshow. Vissa har utvecklats och andra har fallit bort. Tjurrusning med bas, inte riktigt lika vanligt idag. Sångarbytet förekommer fortfarande. Epileptiskt anfall sittande på högtalaren. Ja, sällsynt numera. Höftrollning med knävridning höger-vänster förekommer fortfarande i hög utsträckning. Det klassiska orgelvältet, alltid lika aktuellt. Kollapsen, aldrig omodern. Ja, så där kunde scenshow gestalta sig lite grann i rockens barndom. Och nu är det dags att gå över till listan på de 10 absolut bästa scenshow-inslagen alla tider. Och vi börjar som vanligt bakifrån på en 10:e plats. Oh,
exempel där på vad som hamnar på kvällstoppens lista över scenshow och tionde plats, konceptgitarr. Och här sitter Fredrik omgiven av konceptgitarr. Ja, det är ju några sådana här lite Gibson Flying V kan man ju säga här är ett av de första riktiga exemplen på att man försökte skapa en ballform. Och det här är ganska tidigt, det här är sent 50-tal tror jag Gibson började designa med. Sen kom ju en massa efterapar och sådär. Men det har funnits en hel del kul gitarrer. På 70-talet så kom ju Björn Ulvaeus med det här som jag tycker är ganska misslyckad men som ändå öppnar vägen. Den här lite exploderande stjärnan som han hade i Waterloo, kommer du ihåg? Ja, gitarristen i Forbes kommer jag ihåg körde med en pistol som väl inte riktigt matchade det här väldigt fjäpiga soundet till låten Beatles. Sen har man sett det. Det gick ju mycket åt det hållet. Ja, där är ju lite snott från Explorern får man väl säga, va? Ja, just det. Jag tänker ju mest på Nisse Nyström i Strix Q, hans penisformade, hans rosa penisformade gitarr som han mycket stolt hade med på spelningarna. Ja. Och som sen färgades om röd och försvann i någon restaurang. Jag tror problemet med den var att det var lite svårt att faktiskt uppfatta penisformen. För att själva gitarrkroppen var ju då testiklarna, vilket blev väldigt överdimensionerat. Så får man säga att skaftet på manslemmen då, som ju var gitarrhalsen, blev ju väldigt smalt. Så att, jag tyckte inte att den rockade riktigt, även om idén ju var väldigt skön. Ja, det är mycket möjligt, men nyss han saknade den själv. Ja, det förstår jag. Ja, vi ska gå vidare på listan och fram till något som är lite mer avklätt. There was some bloke over there that just got on top of his mates and showed me his arse. That ain't an arse, mate. This is an arse. The thing is, right? Yeah, put it away. We've all seen it before. Moning på plats nummer 9 på kvällsoppens lista och som bonus där Angus Young iklädd zebratanga. Jag är ju nästan uppvuxen med det här med monande. Jag kan tänka mig att det var stort i Skåne, va? Ja, mycket stort i Skåne. Och sjöboraggarna hade då som tradition att varje lördag kväll så kom de rullande i sina 142 år sen så ut med röven genom rutan. Ja, just det. Fast det är inte den bästa moningen som jag har sett utan det är nog när Ebbot i Union Carbide gav en konsert inför 12 stycken betalande på en bygdegård utanför Varberg. Ja. Då när byxorna stack upp micken där bak och det lät väldigt konstigt. Jag kan tänka mig. Jag är en vän av fruitballen, körde vi en del i min ungdom när man klämmer upp testiklarna liksom i skåran så de hamnar i förgrunden. Det är lite mer värde på den. Mm. Men det har körts en del naket i rockbranschen. Red Hot Chili Peppers brukar väl ofta avsluta grejen med att spela bara i kläder varsin tubsocka. Ja, och Iggy Pop, han är ju en fullständigt notorisk striker. Ja. Men det finns ju värre grejer. Ja, och tyvärr. Men jag tror både du och jag har ett traumatiskt minne och det kanske värsta som har hänt vad gäller temat naket i rockhistorien när Mick Tucker vek ut sig i tidningen Poster 1985. Ja, det var fruktansvärt. Ja. Det var verkligen någonting som jag har fortfarande inte kommit över. Riktigt äcklig bild faktiskt på trummisen i Sweet liggande på ett leopardskinn och med tillbakadragen för hur. Åttonde plats, rök och explosioner här hämtat från Pink Floyds världsturné 94-95. Och det här var finalen vi fick se i bild. Den skiljer sig faktiskt inte nämnvärt från resten av konserten. Det är en enda orgie i rök, explosioner och eld designat av Mark Brickman i väldigt fin form. Det är ganska kul just det här att se Pink Floyd därför att de är riktiga pionjärer på att ha såna sceneffekter. Redan 1967 så började de med en avancerad scenshow där de smetade in folk i färg och alla möjliga andra konstiga vätskor. Jag tror att Syd Barrett även kissade på publiken vid något tillfälle. Och så pass tid som 1969 finns det uppgifter om att Pink Floyd brände av rosa rökbomber på scenen.
Och vem kan, jag tänkte på det här med rök kan ju ställa till problem också. Vem kan glömma Rick Wakemans rockopera på is 1975 i England? Ja, med kung Arthur i den här runt runda bordet. Just det, det blev så mycket rök där inne så att först såg bandet inte publiken, sen såg de inte heller varandra. Och alla de här isriddarna som åkte omkring, de kunde inte hitta dem de skulle slåss med. Så de fick lägga sig ner självmant och dö istället. Och folk i publiken och skrek, what did he die from? Natural cause. Ja, lite valda delar ur Yes Goes Holiday on Ice, får man säga. Det kan man säga. Och nu tillbaks till listan, plats nummer 7. Papperspåse på mitt huvud. I mitt huvud. I mitt huvud. Reklamkampanj. Papperspåse. Papperspåse på mitt huvud. Nya svenskar, gamla svenskar, osvensk stämning, osvensk stämning i Sverige. Trevlig stämning, trevlig stämning, trevlig stämning, papperspåse, osvensk stämning, konstig stämning, reklamkampanjer. Valkampanjer. Och där står jag med en papperspåse på mitt huvud. Kvällstoppen listar de ballaste sceneffekterna på sjunde plats, antiscenshowen. Ja, alltså man får väl säga så här att om man inte har någon scenshow alls så blir det också en scenshow. Lite grann som Ulf Lundells, den här devisen var att en inställd spelning är också en spelning. Och jag tänker lite på Tottas bluesband, Totta Näslund, brukar kunna sitta och sjunga en hel spelning. Och det känns ju inte så här riktigt rockigt. Ernst Günther, han satt ju också. Det var en av hans sista offentliga framträdanden som vi fick säga här. Mm. Han gillar ju mest klassisk musik, men han drog på sitt livshöst sitt strå till stacken till antiscenshow-genren tillsammans med Bob Hund på Mejeriet i Lund 96. Ja, det med scenshow, det var ju något som var väldigt stort förr i världen. Man får säga att det kanske peakade någon gång i 70-80-talet. Jag vet att Blue Eyes The Cult, de hade en så stor lasershow där de projicerade grejer på himlen. Så att till slut så gick det amerikanska flygvapnet in och satte P för det. För att det störde deras verksamhet. Ja, jag sätter väldigt mycket mitt hopp till den nya tekniken. Ja. Jag har hört att Christer Sturmark kan ha något hett på gång tillsammans med Ricky Martin. Jaha, ja, perfekt. Mm. Ja. Men vi ska gå vidare på listan till plats nummer 6. Stones med Satisfaction i ett live-klipp från tidigt 80-tal fick representera plats nummer 6 på listan. Ballonger. Man får väl säga det här Per, att ända sedan Beatles gjordes i den här riktigt partyprunkande studiospelningen av All You Need Is Love så har det flörtats en hel del med just sådana här festrekvisita på scen. Man har också sett såpbubblor. Ja visst, den här buttrycksgrejen, konfetti eller en hel del som har kört i sådana här regn över publiken och lite annat. Mm. Vi ser ju en annan grej, ett exempel på Keith Richards, han lyfter sin gitarr och försöker måta, han försöker slå ja, efter någon som springer upp på scenen. Ja, just det. Från publiken och så. Och ibland så är de här sakerna som händer på scen uppgjorda i förväg. Ja, just det. Och då tänker jag, Metallica lät en roddare börja brinna här om året på sin turné. Ja. Och sitt i topp, de stod och låtsades vara förvånade när en hel ljusrigg på 4 ton dunkar i golvet. Man vill ju gärna att det ska vara uppgjort i sådana fall, för det är lite taskigt som man säger att tota på en roddare utan att ha snackat med honom och fått... Jag bett om lov först. Nej, de har kollat med facket. Och vi ska gå vidare på listan, över till plats nummer 5. Här såg vi Straight Up som lät halva sitt gage från den här spelningen på Hultfredsfestivalen gå till att betala de här stripporna. Mm. Tubes har också haft problem, den amerikanska gruppen.
De har flera gånger gått i konkurs på grund av att de körde sådana spektakulära scenshow. Och det vi såg här, det var ju lite sådär bondage-betonat. Ja, får man väl säga. Det finns ju band som har gått längre än så här. Rock Beach, de brukar ju köra i princip hel och halvnakna. Och dessutom lotta ut några samlag med bandmedlemmarna till någon i publiken när man slänger ut en gyllene kondom. Alltså visserligen så är ju rock'n'roll, ordet rock'n'roll är ju negerslang för råknull. Ja, det är ju tydligen. Men frågan är om inte rock är lite sexigare när de behåller kläderna på. Ja, fast det finns en del balla rykten som man skulle vilja ha reda på om de verkligen är sanna. Jag har hört talas om att Alexander Bard, han hade en underground-tidskrift någon på 80-talet där han i en tävling lottade ut som första pris Ulf Lundells könshår. Var fick han med? Ja, jag undrar det också. Jag har mina teorier där, men jag vågar inte säga det här. Mm. Men man undrar verkligen vem som vann den tävlingen. Precis som man undrar vad som ligger på listans fjärde plats. Elden, där har vi det. Det är det enda tigrar är rädda för. Ja, här representerat utav Rammstein på listans fjärde plats. Jag får man säga ändå att det är den fetaste inslaget man kan ha i en riktig scenshow. Ja, definitivt. Jag minns när vi såg den här konserten på Hultsfredsfestivalen, Fredrik. Mm. Hur det i slutet började brinna i kulisserna. Och Rammstein är ju ett band med en skadehistoria. En av deras tekniker, de förlorade ögat när en rökbomb smälldes av under en turné och så. Det är många som tror att elden dyker upp i rockscenshowerna första gången på Monterey-festivalen 67. För då toppade Jimi Hendrix som var sist. Han toppade sitt gig med att tända eld på sin strata. Men han gjorde det här då för att han blev lottad att spela efter The Who. De hade redan slagit sönder sina grejer. Så han var tvungen att ta till något. Ja, ta till något lite värre. Mm. Men det är faktiskt så att Jerry Lee Lewis, han gjorde det här redan sent 50-tal. Satte eld på tangentbordet på flygen strax innan han skulle lämna över till Chuck Berry som kom efter honom. Du på tal om att slå sönder, så kan inte du dra din lista på dina fem favorittrumsolor? Jag kan väl göra det då. På en femte plats för att sätta Cozy Powell då på Long Live Rock'n'Roll turnén. Han kör på det här två baskaggade Ludwig-sättet som han hamnar riktigt ordentligt på. På fjärde plats tar jag nog Ian Pace, dribblar med baskaggen på Made in Japan. På tredje plats den fantastiska trumduellen mellan Steve Negus och Michael Sadler, sångaren i Saga från In Transit. Andra plats, ja, det måste bli John Bonham, Moby Dick. Första platsen den är helt given i det här läget. Det är förstås Neil Peart, Rush, All the World's Stage. Riktigt klassiskt ekvilibrist-solo får man säga. Fredrik Lindström listar de fem bästa trumsolorna och han vet vad han talar om. Själv gammal trummis i Eskilstuna bandet Crystal Pride. Nu går vi vidare på kvällstoppen till tredje plats. Toppens lista över det bästa med scenshow. Trångt, alltså många personer på scen. De här bilderna filmar jag själv i somras i Varberg på kalasturnéns avslutning. Mm. När Kent fick oväntat besök på scen av Sahara Hot Nights, Teddybears och Noid och ett litet spontant techno-jam. Lite utbör. Svårt att urskilja låten. Ja, det var 747 fast ja, det var det. Den är lite svår att känna igen. Jag får lite associationer till när man satt och genomled långa nätter i sin ungdom på skulle titta på maratonrocken från Musikladen i Tyskland. Det alltid var så här stora kollektivband med 30 pers på scen. Under Lucia-nätter. Ja, du vet. Så man väntade på någonting man skulle se som kom klockan 5 på morgonen. Flock och Sigel. Du, Fredrik, jag är lite nyfiken och har satt in någon sorts pedestal här. Vi närmar oss ju andra platsen, va? Och då ska vi titta lite grann på det här. Det här är egentligen ett rent praktiskt redskap.
sällskap som mikrofonen ska stå i, men som många frontmän och popsångare har gjort till en slags förlängning av sig själva, någonting att verkligen posa med. Och du vet, Joey Tempest körde ju väldigt mycket med den här, alltså slita tagen här och göra mycket såna här fräcka prylar. Vi ska ta och titta på Mixtativets okrönte mästare som hade gjort en lite speciell egen grej utav det här med ett kortare, bara så meterlångt mixtativ som egentligen bara innebar att han hade tagit av den översta delen. Det känns ju lite beige sådär, men på vilket sätt han gjorde det sen. Låt som faktiskt är en av Fredriks favoriter, andra platsen på kvällstoppens lista i sin show Mikrofonstativ. Min egen sån här favorit är faktiskt Mick Jagger, mitten på 70-talet, så var han så gullig mot sina mikrofonstativ att han klädde in dem i små sjalar så att de skulle vara fina när de uppträdde. Annars finns ju den här historien om Steven Tyler, sångaren i Aerosmith, som hade ett väldigt lätt mixtativ, för han var inte så krampig, utan men han roddarna bytte ut det på sista konserten på någon turné mot ett med cementfot, eller? Just det, ett gjutjärn, så det var en som höll på att stryka med där bland säkerhetsvakterna. Jag tänker mig. Ja, nu är det dags för att spekulera lite grann om vad som egentligen ligger på första platsen, och det gör vi under rubriken kanske på kvällstoppen. Värdiga kandidater till en första placering på en scenshowslista. Kategorin firmafest tar Bruce Dickinson och Iron Maiden hand om. Några riktiga S på scenshowslistan. Kategorin djur och medeltida gästabud täcks in utmärkt bra av Mackie Mark Men. Kycklingar och psykedelia är ytterst svårslaget. Vi tar en tillbakablick på kvällstoppens scenshowlista. På plats nummer 10, konceptgitarr. På plats nummer 9, moning. Plats nummer 8, rök och explosion. Plats nummer 7, anti-show. Plats nummer 6, ballonger. Plats nummer 5, sex. Och plats nummer 4, eld. Plats nummer 3, trångt. Plats nummer 2, mikrofonstativ.
Ja, Per, vad tror du hamnar på första platsen då? Ja, kyckling och cykadel. Jag ska nästan hamna där. Fast vattenkanonen har jag saknat. Ja, jag måste säga, jag hoppas lite på saftblandaren för min del. Förstörelsen har man tänkt att publiken ska svara för. Men musikern Pete Townshend i The Who säger att han är en frustrerad jävel med en massa adrenalin som vill ut. Och ut kommer det. Kvällstoppens scenshowlista, banka sönder hela skiten. Pete Townshend i spetsen för The Who fick representera den här punkten. Och det här med att slå sönder utrustningen, Per, du måste hålla med om att det är lite av en trovärdighetsgrej. Det ska svänga ganska ordentligt för att det verkligen ska kännas dramaturgiskt rätt när någon börjar hiva sin strata i golvet eller köra den rakt igenom högtalarlådan. Ja, och i fallet med Who så känns det så rätt, inte minst eftersom trummisen Keith Moon, hela hans privatliv är en enda lång scenshow från början till slut. Det får man verkligen säga. Mm. Där måste jag säga att jag såg Kiss flera gånger när det begav sig. De hade helt spons från Gibson och ändå så bytte Paul Stanley lite beige ut sin dyra Flyer eller Explorer mot en betydligt billigare Les Paul Junior eller Merrod med skruvad hals när han skulle dunka sönder den i Black Diamond. Och det känns lite beige. Då är det inte riktigt liksom kompromisslös rock and roll. Där rökt de från listan. Ja, verkligen. Annars skulle jag vilja säga grattis till alla dessa artister, till The Who, Jimi Hendrix och andra som med äkthet och sann glädje förstör sina arbetsredskap för att förgylla rockmusiken. Grattis till första platsen på scenshowlistan. Ja, och Kvällstoppen, vi är tillbaka nästa vecka igen, samma tid, samma kanal. Då har vi en ny spännande lista till er, alla tittare som sitter och väntar där hemma. Det är slut för ikväll och vi ska sätta punkt för programmet. Vi heter som vanligt Pia Brandelius. Och Karin Andersson.